Hej, jag tänkte se Twilight. Nu har vi sett alla musikvideor. Jag vill så gärna bli känd. Så kan ni typ visa den för era vänner. Skriva på kommentarer. Lägga in på er Facebook så här. Man stryker under texten vad den heter. Kopierar man och klistrar in på Facebook. Där. Och så kan ni ju försöka visa den för de flesta. Och så kan ni vara mina fans. Och jag skulle gärna vilja vara med i Idol och bli känd. Typ som alla typ med sån här bra typ rappare. Jag vill bli sån som sjunger typ kanske sån här engelsk musik, svensk, olika. Men försök att hälsa er vänner. Hejdå!